Då drar vi till Mörkret. Och sen till Röros. Och sen till Trondheim. Det blir bra. Det blir bra. See you later. Vi är på väg till Djupfallet, heter det. Tror jag. Ganska fint här. Nu börjar vi närma oss. Det var lite längre än vad man tänkte, eller hur? Lite längre, men värt det. Värt det, helt klart värt det. 5 på den. 2 kilometer i motorcykelkläder. Inte så bra. Nästa gång kortbyxor, vandringskängor, inga mc-kläder. Bye bye. Ett litet stopp på vägen. Första. Ja, filma lite. Ja. Nu har vi passerat, nu är vi inne i Norge. Andra gången idag. Ja. Vi är i Isterfossen. Kan inte få nog av Norge. Så, nu är det slut på Bad Hair Day. It's on. Ja, jag dras med det här hjälmrufset. Det är löjligt. Vi har lagt 33 plus 6 mil bakom oss idag. Så nästan... Det är en jäkla massa. Ja, vi är duktiga tycker jag. Och vi har 10 mil kvar idag för att ta oss till Röros. Det blir lite kyligt. Lite kyligt. Vi har köpt Bullens pilsnerkorv, punköl och sen baconost. Det känns traditionellt. Ja, exakt. Ungkarlsmåltid. När vi är bröderna ute. Här har du en buff. Ja, tack. Ja, det är bara att dressa upp här och dra vidare.
Första natten. Andra natten, men första ute. Ja, just det, precis. Första natten var ju rena lyxresan. Väldigt kontrast. Ja. Inget regn sa de. Inget regn. Men som tur var så satte jag upp presenningen. Nu regnade. Lite kallt i fötterna, annars ganska bra. Kom vi till Röros till slut. Ja, där har du fått din fina mössa. Ja. Allt för att skydda sig mot regn. Jag byter ihop. Det är lite skitsamma här känner jag. Ja. Bara köra på. I Norge. Har vi tagit oss till Röros till slut. Ja. Står någonstans vid bruk, vad heter det? Gruv. Ja. Ett gruvbruk. Jag har inte läst på så mycket kanske. Världskulturarvsby. Just det. Här har vi. Världskulturarvslistan, vad sa du? Det här borde man kunna. Ja, just det. Unescos lista, den är viktiga. Från Röros mot Trondheim. 11 mil kvar. 11 mil kvar. Lite skitigt. Men ganska fint där. Mina skor har blivit rena nu. Ja, mina skor är rena. Här är vi. Ganska fint. Ses i Trondheim. Förlåt. Ja, hej. Då är vi vid hotellet. Vi bangar ur lite här faktiskt. Skäms på oss, men... Ja. Men det har regnat så jäkla mycket idag. Och bastu. så jäkla god öl, bastu. Fortsätter de andra äventyren imorgon. Ja, imorgon ska vi ta det the rough way.
Sol igen. Sol igen. Nu jäklar. Mot trollväggen. Vi bodde på Comfort Hotel... Park. Var det Park? Ja. Inte så dumt. Ja, det var helt okej. Var på Una, käkade pizza och så var vi på mikrobryggeriet. Supernice. Supernice. Nu är våra packåsnor klara för att dra. Nu drog barnen här. Vi syns snart. Hej då. Det är lite båt också. Ja, färja. Toppklass och MC-byte. Det var intressant tycker jag. Lite framåtlutad sportställning. Man är inte ensam om att ha gått upp hit och tagit en bild. Alla bilder på social media från den här bron kommer från samma position. Ja. Ja, ett av våra delmål, Atlantavägen. Väldigt mäktigt. Jag har hittat en liten topp här så vi kan cirkulera lite snyggt. Det är en väg som går i Atlanten helt enkelt. Det är så att säga ganska fotoskönt kan man väl säga. Mäktigt. Någon timme till så behöver vi väl kanske hitta någonstans och slänga upp våra hängmattor så vi slipper göra det i bäckmörker som den första natten.
Klockan är 9. Vi har vaknat i Trollväggen efter lite grym sömn. Vi fick sätta upp vår hängmatta i mörker än en gång. Det kom in lite sent, men det är helt okej. Här har vi fått upp våra hängmattor. Och vi hann bara få en liten försmak av hur det såg ut här i Trollväggen. Ingen av oss har varit här tidigare. Men så här... Jag kan få med det här. Så här ser det ut här. Vi är helt omringade av berg. Det är ganska mäktigt här. Okej. Konstapel Kling und Klang is going out to get you. Jäklar, nu blir det andra trollet. Vad heter den? Trollstigen. Det blir ett annat troll. Du ser mitt snygga puffskydd. Det är ingen karamell. Nej, det där får vi klippa bort.
har vi tagit oss upp för Trollstigen till en utkiksplats. Ja, vi kan hitta ett litet utkiksdäck här. Vi kan över kanten, hoppas inte tappa telefon. Seriöst läskig åkning upp utan ordentliga räcken på motorcykel. Men väldigt nice. Men det var lite läskigt. Det hann inte långt. Nej, det blir stopp igen. Några kilometer. Vad har vi kört nu på 1,5, 6 timmar? 2 mil? Kanske. Vi ska köra 40 mil och vara framme innan det är mörkt. Lycka till oss där. Där är Gudbrandsdjuret. Det ser ganska nice ut. Check it out.
Vad heter det? Hällsylt. Världsarvsfjord. Ser ut så här. Då ska vi åka bort. Där och ner. Där. Jag har inte haft en enda skålbild. Nej. En dricker alkohol, en gör inte. En är the responsible adult. Ja, precis. Det är de som måste vara målsmanssällskap här. Där vaknar ni. Jeppe. Ja, sådär. Hur mår du? Så gott man har sovit ändå. Ja, man mår som man förtjänar ändå. Det gör man, ja. Men det var trevligt. Det var det. Och så är det härligt att vakna upp till sol. Ja, det var extra trevligt att höra. Höra solen. Mhm. Ska vi känna lite frukost på det så är vi golden sen. Du, kommer du ihåg var vi är någonstans? Nej, det var ett par mil efter Skryn. Just det. Lite öst om Ålesund. Söder om Geiranger. I en fjord med återvändsgränd är vi. Just det. Ska vi snart se här. Ja, frukost på det då. Hej. Vi kom inte så långt som vi skulle igår. Så vi hamnade mitt i ingenstans i mörkret. Och fick vänta till nu på morgonen för att ta del av den vyn vi har fått. Vi har fått en ljusblå fjord som är återvändsgränd på något vis. Så vi kan kalibrera om kameran. Där bak har vi lite mysberg. Otroligt fint här ute. Men nu blir det frukost och sen har vi en ganska lång resa att göra idag för att kompensera för gårdagens taskiga tempo. Men vi tar det som det kommer. Ja. Jesus. Ganska jävla kallt.
Kanske lättare att gå runt på vänster sida. Man vill ju upp. Det är lite gött ändå. Vi är på väg till Sångdal och Bövtorn kylstation. Vi har käkat ägg och bacon som jag har gjort. Det har varit okej. Tummen upp från gästen. Så har vi badat på Hälset. Fantastiskt ställe. Jag kan rekommendera starkt. Overkligt ställe. Och det var överlevbart, kan man säga så, att bada. Det var skönt i alla fall. Nu är vi stack rena. lite, men det var skönt att komma upp. Och skingra alla gamla bourbon-tankar. Vi är i Stryn kommune. Ser ut så här. Ja, det är så vackert. Ser man fjällen där borta. Och nu mot Sångdal.
är vi på väg... vi har ändrat rutt helt och hållet. Eller inte helt och hållet, men istället för att åka norröver så börjar vi bege oss söderöver. Hemåt. Blir lite väl långt till att vara sista anhalt annars. Ja, Jotunheimen och fjällen, det får bli nästa gång. Så, nu är vi på väg mot Vikfoss, Lofthus, Griegs skrivbordsstuga. Och sen till Odda. Och sen Odda. Och sen Odda. Och sen Hardangervidda. Ändå en klassiker. Och så får vi se innan det se Hardangerfjorden. Så att vi hoppas att det blir smashing. Och nu åker vi färja. Nu åker vi färja. Vi är lite trötta som sagt. Så vi måste bara hänga i här. Men det har varit skitfint. Och vi är på väg dit. Och sen ska vi köra. Nu ska jag visa här igen. Vi ska däråt. Försöker du visa med fingret till Ja, och så tittar jag åt fel håll också. Hej då! Ja, en lördag morgon. Vi startar tidigt. Det var en ganska kämpig natt. Blåst så in i helvete. Eller, det har blåst väldigt mycket ska man säga. Men vi har en ganska fin utsikt. Men det är inte så bra väder idag. Jag har varit uppe och fixat linorna hela natten. Brorsan han ligger och drar sig. God morgon i bilden. Ja. Nu ska vi packa upp lite, göra frukost och dra till Telemark.
Jag äter vi våffla i slutet eller början. Men ändå uppe på Hardangervidda. Det är nog fortfarande 100 meter. Eller... Det står i stort 1000 meter över havet på huset utanför. Ja, det visar ju. Kort litet stopp på okänd plats i Norge. Jag börjar sakta hemåt. Gled upp på någon sorts berg. Ganska härligt och mäktigt.